Ja, då kör vi då. Försiktigt nu då, allihopa. Ja, vänta lite, Klara. Så, nu kör vi. Idag snöar det. Oh my! Nu har tunga rätt i munnen. Kamera ena näven. Skivstavarna andra. Och granar. Ja. Oh my. Shit. Okej. Okay. Ta det lite lugnt där tror jag. Nu. Ha? Ja, det gick fint. Nästa. Är det du, Emil? Klara, stopp där nere. Ja, det är bra. Undviker att hoppa. Nej. Emil, är du nu? Nej. Det var ett lugnt hopp. Nu är det jag. Ska du köra nu då? Ta det på dig, Klara. Ta det lugnt. Ska du ner på det stupet? Ja. Jag tog kort. Va? Ja, det gjorde jag. Var det här bättre än Emil och pappa? Ja, det var lika bra var det.